Jag heter Mikael Melin och jobbar för ett företag som heter Rasent. Och vi är underentreprenör på det här bygget. Vi bygger en serverhall. Vi står här nu med den nya XTR20. Och du är en av de första som har fått provköra en XTR20. Kan du berätta lite om det? Absolut. Det här är min femte stilbristsnurra och jag började, min första fick jag 2010. Sen har det bara rullat på och jag måste ju säga att den här är bra mycket bättre än de andra jag har kört. Gripkassetten är suverän med tre klor. Styrkan på snurren är ju väldigt stark jämfört med de gamla snurrorna. Och tiltfunktionen finns ju kvar. Tiltkolvarna går ju inte ut så pass mycket så att det är bara gott att säga om den här roten. Och ett stort plus det är att den är helt smörjfri. Man slipper allt kladd. Bara köra och se glad ut. Första gången du fick den här, vad var känslan? Hur kändes det då? Ja, när jag fick rotorn så då, det är ju en prototyp jag fick och det var ju som en aha-upplevelse och avkänsla. Vilken skillnad det måste vara mot förra. Är sån här en prototyp? Om du skulle tvingas lämna tillbaka sån här nu, hur skulle det kännas? För det första så kommer det inte att ske det, för det, jag släpper inte den här rotan nu när jag redan fått den här. Det är sån stor skillnad på gamla modellen så att jag ser fram emot att få behålla den här. Det är lite uppdaterad säkerhet. Kan du berätta mer om det? Ja, det är nya LockSense. Det är indikeringen för skoplåset får man upp i en display inne i hytten. Och det piper lite grann, men det är liksom ett behagligt ljud och det är inget störande. Och jag tycker det funkar väldigt bra. Gamla såg man ju bara visuellt ute på rotorn om det låste. Den här ser man ju i displayen i hytten. Att det verkligen är låst. Så det är väldigt positivt.